Hemma hos Gunilla vibrerar luften. Hon har tidigare fått hjälp av en redigerare, Joshua, med att klippa ihop lite highlights ifrån hennes medverkan i Hollywoodfruarna. That was better. Men nu tycks han vara spårlöst försvunnen. Jag är i upplösningstillstånd. Joshua sitter nu och håller på den 90% färdiga showreelen. Varför vet jag inte. Jag tror att han är på någon fruktansvärd egotripp. Och sen så tror jag att han är mentalt sjuk. Han är inte frisk. I wanted to report a crime. Okay, what crime is it crying? It's a theft combined with blackmail. Jag är för jävla upprörd alltså. Jag hatar att slösa min tid alltså. Jag har suttit nu 30 timmar med honom kanske. Kanske inte 30, men många timmar. Jag har gjort voiceover och skrivit och det ena och det andra och det tredje. And he says he's not going to release the material and he is holding up production. Hur kan man bära sig åt sådär? Hur kan man bara komma och ta ens material liksom, som man jobbar så hårt på och förstöra för mig? Varför? Jag har inte gjort honom illa. Så känner jag mig. You're going to go to his house? Shoot! The battery died. De skulle, the unit is going to go get him, sa. Men han har ju inte säga mera. Jag ska ringa till Joshua. Jag vill ge honom en sista chans. Joshua, it's Gunilla calling you for the 50th time, I guess. I haven't counted, but it's a lot of times and I'm very heartbroken. Obeskrivligt ont gör i mig för att här är en kille som jag trodde var jättetoppen. Och jag litade på honom och gav honom förtroende. Det som chockerar mig att det ska få såna här slut. Det gör mig illa. Verkligt djupt sårad är jag. Han har skickat textmeddelande till mig att jag inte värderade hans tid. Att han fick sitta och vänta i timmar på mig. Hur han än kände sig så är det ju ingen ursäkt för att han går och stjäl materialet. Här bor han i alla fall. Och det är ju väldigt låginkomsttagare som bor här. Fattigdom alltså. Jag ska gå och försöka knacka på dörren och se om han är hemma. Jag tror att han behöver bli omskakad ordentligt. Och vem kan det bättre än jag? Jag tänkte att om han är där så borde han ändå vara man nog vid den här åldern och komma ut och konfronteras med mig. Istället så satt han antagligen och gömde sig som en liten springpojke där inne. Och han var bara en springpojke. Och här tar jag en springpojke och gör honom till min assistent. Och sen behandlar han mig på det här spiset på slutändan. Det är som en... Som man vänder på handen. Här är han. Underbar. Lovely. Fantastisk kille. Toppen kille. En cool katt, som jag säger. Vidrig. Hemsk, opålitlig och en tjuv, bedragare och utpressare.